Jag heter Nina Piquer och jag arbetar som sakkunnig inom familjeåterförening på Röda Korset. Och jag heter Johanna Eriksson Allén och jag jobbar som jurist på Röda Korset. Och vi har fått möjlighet att berätta lite grann om hur Röda Korset arbetar med just familjeåterförening. Vi på Röda Korset har en lång historia av att arbeta med just familjeåterförening. Vi skulle vilja börja med att klargöra en sak som många personer har missförstått. Röda Korset kan inte ge uppehållstillstånd eller utfärda visum eller transportera personer hit. Bara svenska myndigheter kan ge uppehållstillstånd och visum. Däremot ger Röda Korset kostnadsfri allmän information och juridisk information om hur man gör när man vill ansöka om familjeåterförening. Det finns också en möjlighet att ansöka om ekonomisk hjälp från Röda Korset för familjemedlemmars resor till Sverige när de väl har fått sina uppehållstillstånd. För att det ska vara möjligt ska personen i Sverige själv ha fått uppehållstillstånd som skyddsbehövande. Personerna i Sverige måste då alltid betala en del av resan själv. Det går inte att få ersättning i efterhand om man bokar resa själv. Om personen i Sverige har fått status som flykting ska han eller hon vända sig till Migrationsverket för att ansöka om ekonomiskt stöd för familjemedlemmarnas resa. Röda Korset har som mål att stärka personers möjlighet att själva agera på bästa sätt i sina ärenden. Det är därför vi har valt att i första hand ge information via telefon. Då kan vi också hjälpa många fler. Många tror att det går att ringa till oss och be oss boka in ett personligt möte för att vi ska gå igenom deras ärenden. Men den möjligheten finns som regel inte. Många tror också att de kan ringa till oss och be oss försöka få myndigheterna att ta just deras ärende med förtur. Svenska myndigheter kan inte påverkas på det sättet och vi som organisation kan alltså inte få dem att ge enskilda personer exempelvis en tidigare tid för intervju eller få dem att snabbare fatta beslut. Även om vi alltså inte kan påverka myndigheterna i enskilda ärenden arbetar vi mycket med påverkan i stort. Exempelvis genom att i kontakter med myndigheter på högre nivå visa på orimliga konsekvenser av lagstiftning och genom att hela tiden i olika sammanhang visa på hur viktigt det är att få möjlighet att leva med sin familj.